Sagan om champinjonen av Sofia i ett B. Det är en svampsaga. Sagan om champinjonen. Det var en gång ett hus mitt ute i skogen. Huset är som en liten koja. Jag hade en pool i min trädgård. Jag har ett tält i min trädgård. Mitt hus heter Hanna. Jag bor med kantarell Amelia. Vi ska ut och gå. Vi träffade på en hund. Hunden vill äta upp oss. Vi sprang och sprang. Vi kom undan till slut. Sen gick vi hem igen. Men jag märkte att en liten del av kantarell Amelia var uppäten. Kantarell Amelia fick åka till svampsjukhuset. De fick gipsa kantarell Amelia. Sen nästa dag åkte vi hem igen. Det gick bra med kantarell.